Berätta maskot, vad håller ni på med? Jag håller på med intervallcykling, 6 set gånger man jobbar 20 sekunder, vilar 10. Oerhört jobbigt. Och sekunderna går fort, det är svårt att hålla reda på dem. Och där har vi ett byte! Snabbt byte nu, boys! Snabbt byte! Vi kan gå direkt, vi kan gå 4, 3, 2, 1, kör! Kom igen, boys! Vad är det ni vill uppnå med den här typen av träning? Ja, det är väl vad man vill pressa ut på. Se att de kan göra så att de känner att de kan gå fullt i olika lägen även om tröttheten kommer. Och smyger sig på en när man är där ute på plan och spelar. Åh, vila! Är det någon du tycker ser extra bra ut på cykeln? Jag tycker faktiskt att de ser oerhört bra ut allihop. För så här. Vi är ju mitt i perioden nu också. Folk är kör! Folk är slitna nu, va? Så att, men det är därför liksom man kan köra ännu. Det kommer några återhämtningsdagar och sådär, va? Så att, men vi har en hög nivå nu, en mycket hög nivå nu. Vi håller på att köra lite cykelintervaller. Vi ska göra 30 stycken 20 sekunders intervaller. Vi vill ha 10 sekunder emellan och sådär då. Så vi är snart klara nu. Jävligt skönt. Maskot har vi sett här. Han kör rätt hårt med er där inne i cykelskjulet. Ja, han har bra pondus i rösten i alla fall. Så han låter ju jävligt hård. Men han är ganska mjuk på insidan, tror jag. Ja, hur ser resten av veckan ut? Imorgon är det så kallad Borlängedag. Ska spelas badminton och grejer. Patrik här ropar om någonting om nästa vecka. Berätta. Ja, träningen fortgår väl nästa vecka för oss också. Det är väl måndag, tisdag. Sen är det egen träning från onsdag till lördag då. Så det är lite annorlunda upplägg nästa vecka. Vad ska du göra på den egna träningen? Ja, det får vi se. Det tar jag då. Ska jag klart det här först. Byte! Kom igen! Byte!